Hej och välkomna till Linet. Det är jag som är Johan och idag är det dags för ännu en snabbtitt. Den här gången så har vi ett par hörlurar från Plantronics med oss, nämligen nya 800-serien snarare. Vi har HD och LX här, men det finns också en HS. Dessa är trådlösa lurar, deras första gaminglurar som är trådlösa. Och vi tänkte egentligen gå igenom de olika modellerna, kolla på dem fysiskt och prata lite om skillnaderna. Det finns som sagt tre modeller. Vi har HD som är för PC. Vi har LX som är för Xbox. Och så har vi HS som är för PlayStation 4. De har vi inte med oss. Det enda som skiljer rent fysiskt det är att det är annan färg på sidan. Vilket vi kommer gå in när vi kikar på detaljerna sen när vi går igenom utsidan. Men i stora drag så är det att HD, den är lite billigare, funkar endast i PC. Den har Dolby Atmos och så har den lite annorlunda på sin dongel. Här på PC-versionen ser vi att vi har en optisk ingång. Så man kan alltså välja med den här optiska, till exempel ha ljudkortet, eller direkt digitalt via USB. Tippa på att USB:n alltid behöver vara med så man kan komma åt strömföra och köra på 2,4 GHz bandet. Och så har den också en paningsknapp här. På Xbox-versionen däremot så har vi ingen optisk, men vi kan swappa mellan PC eller Xbox, vilket vi då inte kan på PC-versionen. Så med andra ord så funkar även konsolversionen för PC. Men de som är konsolversioner funkar endast för sin respektive konsol och PC-versionen inte för någon konsol. Andra skillnader är att konsolversionen är lite dyrare för de behöver certifieras för sin respektive konsol. Samt att Xbox-versionen har också Dolby Atmos men inte PlayStation 4-versionen för PlayStation har inte stöd för det än. Däremot så är det fortfarande samma headset så jag kan tänka mig att det går att implementera på något sätt. Till exempel köpa till eller något. Men i grundutförande så ingår inte Dolby Atmos-stöd för PlayStation 4, alltså 800 HS. Hoppar vi över till utsidan så ser vi direkt att det här är ett rig-headset. Det är lite gameraktigt utseende med flera olika texturer, till exempel lite kolfiber liknande här och lite räfflade runt, lite blandad liksom. Här så har vi en boom-mic som har noise cancelling. Den mutas när man drar upp den, går igång när man drar ner den. Vi har testat själva, ruskigt skön funktion som funkade klockrent på det här. Också böjbar så det går att ställa in den precis i munnen om du vill så. Kollar vi på resten av vänsterkåpan så har vi här laddning, micro-USB, volymreglaget, minus, plus, minus, plus. Här i mitten så har vi, nu är den av då, längst ner. Drar vi den i mitten sätts den på och drar vi den hela vägen fram så kommer den para när du trycker på sändaren samtidigt. Nu när vi drar igång den också så har den här som vanligt Plantronics. Om ni hör. Den ger alltid feedback i ljud, vilket är väldigt skönt då, så man vet vad som pågår och man vet batteristyrkan. Jag har själv det på mina vanliga Plantronics, så det kan skitbra. Här uppe så har vi ett annat reglage som är lite spännande. Det är för att styra hur mycket du vill att, eller det går att mixa. Du kan styra hur mycket du vill att voicen ska låta och hur mycket du vill att spelet ska låta. Om den då kan känna igen programmen, till exempel Discord kontra ditt Dota eller vad det nu är. Så här då, så nu är det max på att du vill höra dina polare. Men när du har tröttnat på dem så kan du sätta på, men nu vill du höra spelet mycket tydligare. Så kan du då reglera och i mitten så är det helt bra. Själva kåporna är stängda, men vi har väldigt, väldigt luftiga kuddar här. Så trots att de är stängda så läcker det ganska mycket ljud igenom. Den större fördelen däremot är att de här faktiskt är helt himmelska på sig om man ska vara ärlig. De är väldigt, väldigt lätta och det här är, jag vet inte vad det är i, men något himmelskt material i alla fall. Så när man dör så kommer man få ligga på såna här kuddar, hoppas jag. Jäkligt sköna hörlurar med andra ord och det är over ear så vi får in örat genom hela. Vi har testat dem här ganska länge nu och alla som har testat dem har tyckt de varit väldigt sköna. Så om ni har huvuden som är snarlika våra så kommer ni älska att ha på er de här. Huvudbandet är sån här automatiskt som anpassar sig. Så det finns ju alltså ett max kan man säga. Men ingen hittills som har tyckt den varit alldeles för liten eller så. Utan ja, det är sån här one size fits all. Även här är ganska mjukt och gött. Och här har också rigg. Och som tidigare nämnts är det olika färg på de här detaljerna då, beroende på vilken modell det är. Så det här är PC så får vi den här lite bronsaktiga eller guldaktiga, jag vet inte riktigt. Och om ni tyckte de såg lite väl stora ut så är det för att vi just nu har dem på den största storleken. Det går nämligen att klicka ur den här. Då gör man bara så, man rycker till. Och så kan man då flytta in själva kåporna. Trycka in den där så har du genast ett mycket kortare headset. Och den här har vi testat tidigare på andra Plantronics headset. Funkar skitbra. Och ja, det ska nog inte vara något problem att få den att passa ditt huvud. Sen får vi inte glömma att det är hörlurar också. Här har vi en liten EQ. Det är fyra olika programlägen inställda. I grund och botten är det ganska neutrala lurar som är väldigt lika. Det är samma 40 mm drivare som det är i
Riksem 100 tror jag. Känns i alla fall som att de låter nästan identiska. Den här är lite mer bas i, vilket kan ha att göra med kåporna. Men generellt så är det ungefär samma ljud du kan förvänta dig. Men det går också att få en ganska bastunga med i de här EQ:n då. Och detta var vår snabbtitt av RIG 800-serien, deras nya trådlösa gaming headset alltså. Ligger på 2,4 GHz bandet, 24 timmars batteritid. Riktigt lätta, riktigt sköna i mitt tycke i alla fall. Bra ljud, bra mic och kanske bäst av allt så har de den här funktionen att kicka igång när man drar ner den. Vill ni läsa fler specifikationer och sånt så har ni länk nedan. Sen får ni gärna följa oss på de här sociala medierna, YouTube och Facebook och sånt. Så får ni ha det gött nästa gång, gubbar. Hej då!